Du vet förmodligen att under Personer kan du se när en student senast har varit inloggad. Men den här listan är ganska oanvändbar eftersom den inte säger någonting alls om vad studenterna har gjort. Det finns ett bättre ställe att titta på, New Analytics. Lite beroende på hur din kurs är inställd så kan New Analytics finnas här i sidomenyn eller på startsidan bland startsidans knappar för lärare. Och först av allt, New Analytics uppdateras en gång per dygn, så det kan alltså finnas aktiviteter som inte är med. Du ser upp under rubriken när dina data senast har blivit uppdaterade. Och här under kommer sedan några flikar som vi ska titta lite närmare på. Och Vi börjar med kursomdöme. Här syns samtliga bedömda uppgifter i kursen och det genomsnittliga resultatet bland de som har genomfört uppgiften. Studenter som inte har lämnat in räknas alltså inte med här eftersom de inte är bedömda. I just den här kursen så är det flera diskussioner där jag helt enkelt har satt studenterna som färdiga när de har skrivit och därför blir det 100% genomsnitt på ganska mycket. Om jag vill göra det här lite mer överblickbart så kan jag välja att jag vill filtrera bort alla diskussionerna. Här ser jag genomsnittet för samtliga mina studenters omdömen och det är fördelat på första skisset, första inlämningen, andra quizet och tredje quizet. Och nu kommer en finess. Om jag nu vill se hur en specifik student ligger till i förhållande till genomsnittet så klickar eller skriver jag i den här rutan. Och jag har inte så många. Jag tar och väljer Emma och då ser jag här att jag fick Emma i grön färg och alla har jag i blå färg. Och så ser jag här att Emma ligger en bra bit under genomsnittet, både på första quizet och på den första inlämningen. Vi går vidare till fliken Vecko-online aktivitet. Trots det långa krångliga namnet så är nog det min favoritflik, för här ser jag hur aktiva studenterna har varit. Den övre grafen är genomsnittligt antal sidvisningar, det vill säga ett mått på hur aktiva studenterna har varit att titta runt i kursen. Och den undre grafen är deltagandet, det vill säga i vilken grad de har lämnat in uppgifter, svarat på quiz och deltagit i diskussioner och även här kan jag välja en specifik student och se hur det ser ut för den studenten i relation till gruppen. Och Jag väljer Emma igen och då ser jag här att Emma var väldigt aktiv i början av kursen, men att hennes aktivitet sedan har gått neråt och jag får fundera på om jag ska kontakta Emma eller helt enkelt förvänta mig att hon hör av sig. Men det finns en alldeles extra fiffig funktion på just den här fliken och det är att jag också kan se hur många och vilka som har tittat på en viss resurs. Jag tar bort valet av Emma till att börja med och sen klickar jag här på brevsymbolen. Det var så här att i förra veckan la jag ut en sida som heter Viktig information inför tentamen och jag skulle gärna vilja veta hur många som har läst den informationen. Då går jag till denna ruta för Resurs och så skriver jag in namnet på den sidan jag är intresserad av. Och då ser jag här nere på fliken Visad att det är tre studenter som har öppnat den här sidan. Och Om jag går till Visad inte så ser jag att det är två studenter som inte har visat den här sidan och jag kan faktiskt till och med klicka på den här länken där det står två studenter för att se vilka två studenter det är som inte har läst den här. En liten brasklapp. Du kommer ihåg det där med att informationen uppdateras en gång per dygn och min information är uppdaterad igår eftermiddag, så det kan ju hända att de här studenterna har läst informationen sedan dess. Det ger mig ändå en väldigt bra överblick över hur väl jag har nått ut med informationen. Om jag vill så skulle jag nu kunna skriva ett meddelande till just de här två studenterna och skicka det till dem och som du ser så står det att det är hemlig kopia och det innebär att den ena studenten kommer inte att se att den andra studenten har fått meddelandet. Men jag tar och stänger det här och så vill jag gå vidare och titta på fliken Studenter. Och här är ju alltså en liknande lista som under Personer, men bättre och med väldigt mycket mer information. För här ser jag studenternas genomsnittliga omdöme, jag ser i vilken grad de har lämnat in sina arbeten i tid. Jag ser när de senast deltog, alltså gjorde quiz, diskussioner eller uppgifter. Jag ser när de senast visade en sida, hur många gånger de har öppnat en sida, hur många gånger de har deltagit i en kursaktivitet och vilken e-postadress var och en har valt att lägga in i Canvas och den här listan är helt sorteringsbar och jag kan välja vilken kolumn som helst att sortera efter. Det är bara att klicka på pilarna vid respektive kolumn för att sortera om listan och så får jag en mycket bättre koll över vad mina studenter gör i kursen.